Då är du varmt välkommen till den här gudstjänsten. Vi är så glada att just du är med oss. Jag vill bara uppmuntra dig att vara inte en passiv åskådare utan vara en aktiv gudstjänstdeltagare. Gud vill tala till dig idag och han vill också höra ditt hjärtas lovsång. Så låt din lovsång stiga upp till honom. Låt din bön gå upp till honom. Och vi ska börja med att bara förbereda vårt hjärta, att öppna våra hjärtan genom att tacka Gud tillsammans. Så Herre, vi tackar och prisar dig att vi får vara samlade till gudstjänst. Jag tackar för att var vi än är och befinner oss någonstans så är du där och du kommer med din närvaro. Så Herre, vi öppnar våra hjärtan för dig. Vi vill tillbe dig nu i lovsången. Ja, vi ger dig allt det vi är och har i Jesu namn. Amen. Så låt oss nu tillbe och prisa Gud av hela vårt hjärta. Jag lyfter min röst, jag ger allt mitt lov. En ny sång i mig, jag ropar ut. Om allt som han gjort, det liv som han gav. Guds löften står kvar, han sviker ej. Jag lyfter min röst, jag ger allt mitt lov. En ny sång i mig, jag sjunger ut. Om allt som han gjort, det liv som han gav. Guds löften står kvar, han sviker ej. Vår Gud är, vår Gud är stor. Större än allt, hans namn är högt, högre än allt. Det finns inget annat namn, det finns inget annat namn. Jag lyfter min blick, jag lyfter min blick. Har glädjen min Gud, han har räddat min själ. Kärlek till mig, han offrade allt. I tacksamhet vill jag ära Gud. Och vår Gud är stor, större än allt. Hans namn är högt, högre än allt. Det finns inget annat. Större än allt, lyft upp hans namn högt över allt. Det finns inget annat namn, oh, det finns inget annat. Det finns inget annat namn, det finns inget annat namn. Det finns inget annat namn. Det finns inget som kan skilja oss från den kärlek som har räddat oss. Genom döden gick han segrande. Jesus övervann vår död, synden tappade sitt grepp. Det finns inget som kan skilja oss från den kärlek som har räddat oss. Genom döden gick han segrande. Jesus övervann både synden, tappade sitt grepp. Vår Gud är stor, större än allt. Hans namn är högt, högt över. Det finns inget annat namn. Det finns inget annat namn. Sjung ut. Sjung ut, vår Gud är större än allt. Lyft upp hans namn högt.
Jesus, Jesus. Hallelujah, our God reigns.
Bara sjung ut det här till varje situation i ditt liv. Regera över allting, överallt. Halleluja. Tack Jesus att du älskar oss såna som vi är, och samtidigt som du regerar över allting. Du pappa i himlen, skapar överallt, skapar av allt, regerar överallt. Men ändå har du gett ditt liv till oss för vår skull. Så Jesus, nu ger vi bara den här sången till dig. Jesus.
jag vet du är min. Och trots vad jag är i mig själv är jag din. Du frälst mig från död. Då ska vi ta upp förmiddagens kollekt. Och vi är ju inne i slutet av augusti. Augusti som är en sån här skördemånad i Sverige. Och jag tycker det är så vackert när man ser de här fälten där, där säden står i fullmoget ax. Eller till exempel de här gula vackra rapsfälten. Jag skulle vilja läsa två stycken verser från Ordspråksboken kapitel 3 och vers 9-10 som kopplar an just till det här med skörd. Då står det så här, Ordspråksboken 3, vers 9. Ära Herren med vad du äger och med det första av all din gröda. Då ska dina lador fyllas av vad då? Jo, av skördar. Dessutom rika skördar och dina pressar flöda över av vin. Här kommer ju först och främst, varför ger vi? Jo, men vi ger ju för att ära Herren. Det är kärleken till Jesus, troheten till honom som alltid måste vara motivationen varför vi ger. Och det säger den här versen tydligt också, att vi, det är därför vi ger, ära Herren. Och jag tycker det är fantastiskt att vi faktiskt kan ta av det vi äger, att det också kan få bli ett medel att tillbe, att ära Herren. Och vad blir då resultatet när vi gör det? Jo, då står det just om skörden. Att då ska dina lador fyllas av rika skördar. Så den här förmiddagen så har du och jag möjligheten att ge av det vi äger. Och på så sätt så kan det få bli en del av att vi också får bärga skörden. För skörden, när vi talar om det, ja men då är det ju människor vi talar om. Jesus säger i Nya testamentet, lyft din blick och se hur fälten har vitnat till skörd. Det finns en skörd som väntar där. Och vi som församling, vi längtar efter att se fler människor bli frälsta här i Uppsala, ut över vårt land. Det är en kallelse som vi står till. Och jag tror att Gud verkligen vill se att vi, vill hjälpa oss att få en större förväntan att det är fler människor vi ska vinna den här hösten. Det finns människor som längtar, som är redo. Och jag tror efter den här pandemin också, där vi har sett att ännu mer av den psykiska ohälsan har växt. Det finns människor som är redo, som längtar efter att få höra hoppets evangelium. Och tänk då att du och jag kan få vara en del av det. Genom våra böner, genom att vi går som vittnen, men att det också får ta tag i våra hjärtan på det sättet att vi ger av det vi äger. Så idag när du ger, ge till Herren, ära honom, men ge också med blicken på skörden. Att när du och jag ger så får vi tillsammans ge Gud redskap så att vi kan nå ut till skörden. För allt som du och jag lägger i Guds händer, det välsignar han. Så låt oss nu be för det vi ger och tro Gud om en stor skörd av människor. Så Herre, jag tackar dig att du säger i ditt ord att vi ska ära dig. Herre, det vill vi göra nu. Nu kommer vi. Nu bär vi fram våra gåvor med öppna hjärtan. Med hjärtan som
älskar dig, som längtar efter dig. Herre, vi ärar dig med det vi äger. Och vi ber dig, Herre, att den här, det vi ger idag ska få bli en sådd som bär rik skörd. Herre, du ser människor i vår stad, Herre, i vårt land som ropar efter, vad är meningen med livet? Ja, Jesus, jag ber att vi ska få vara en kanal för din kärlek. Och jag ber att det vi ger nu, Herre, ska få vara en sådd in så att vi som församling kan nå ut i vår stad, ut i vårt land och på varje plats du leder oss till. Hjälp oss att bärga den skörd som redan står redo. Jag ber om det i Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Så nu ärar vi Herren med våra ägodelar och tror Gud om en stor skörd. Och du kan ge på olika sätt. Du kan ge via Swish. Och då har du numret 900-1660. Du kan också ge via vår hemsida. Då går du in på livetsord.se. Och där ser du upp till höger att bara klicka vidare där på ge en gåva. Och följ instruktionerna där. Så Gud välsigne dig. Vilken förmån det är att få stå tillsammans för skörden. Amen. Nu ska vi kliva in i Guds ord. Och det har varit en sån glädje att få följa apostlagärningarna genom den här sommaren. Apostlagärningarna är ju en fantastisk beskrivning av kyrkans första tid. Och hur Gud använder på ett sånt mäktigt sätt apostlarna. Och hur det sprider sig och det blir en församling. Och den församlingen sprider vidare Guds ord. Det blir ju som en explosionsartad tillväxt runt hela romarriket. Det som är länderna kring Medelhavet, det som är dåtidens romarriket. Och jag tänker här på vilken förändring som sker i dessa apostlars hjärtan. Jag tänker på en sån som Petrus. Petrus som på pingstdagen, när en helig ande kommer över honom, frimodigt ställer sig och predikar Guds ord. Petrus som hade varit en av dem som hade gömt sig bakom stängda dörrar. Och vi vet ju att Petrus hade förnekat Jesus. Men i den upprättelsen, i den uppståndne Jesus, när han får se hans händer och hans sida. Och inte minst vid Johannes kapitel 21, när vi får följa med Petrus hur han blir upprättad där på stranden. Och vilken skillnad det blir i Petrus liv. Och det är just den helige ande som gör skillnaden. När den helige ande kommer över Petrus, ja, men då får det liv på insidan som Jesus hade talat till honom under alla de 3 åren när han hade vandrat tillsammans med Jesus. En annan av förgrundsgestalterna i apostlärningarna, det är ju Paulus. Paulus som vi får följa egentligen från apostlärningarna kapitel 9 med den dramatiska omvändelsen när Paulus är på väg till Damaskus. Och hur det totalt förändrar hans liv och hur han sen åker på olika missionsresor och startar upprätta församlingar. En enorm resa som vi får följa. Och idag så ska vi följa med Paulus på en av alla de äventyr som han hade. Det var ju ett äventyr där det var härliga segrar men också tuffa utmaningar som mötte Paulus. Och när vi nu dyker in i Apostlagärningarna kapitel 27 så är det ju ett av de exemplen på hur Paulus lever ett liv i tro.
Och du och jag, vi är kallade att leva av tro. Du blev frälst av nåd genom tro. Men det stannar ju inte där, utan tron, det är också en vandring tillsammans med Herren. Och där behöver den här tron regelbundet upplivas. Och det är precis vad jag tror att den helige ande vill göra den här stunden. Han vill uppliva tron i ditt hjärta. Också nu inför den här hösten som ligger framför dig. Inför de utmaningar du står i. Kanske en ny arbetsplats du ska till, eller du ska studera. Du har kommit in på en ny linje. Kanske har du precis blivit föräldraledig. Vad det nu än är för ny utmaning som du står inför, så kallar Gud dig att leva av tro i den utmaningen. Och den text som jag ska utgå ifrån, det är just Apostlagärningarna kapitel 27. Det är ju den sista dokumenterade resan som vi har som Paulus gör. Sen gjorde han högst troligt fler resor efter det här. Men just i Apostlagärningarna så är det här den sista dokumenterade resan. Och bakgrunden till den, det är ju att Paulus är fånge. Man har farit med osanning i Jerusalem. Man har anklagat Paulus för att han har tagit med sig en hedning, alltså en icke-jude, in i templet. Och det fick man inte göra. Det var någonting som såg som oerhört allvarligt. Och de ledarskapet, de uppvigla folket, och när den romerska makten, den lokala romerska makten i Jerusalem upptäcker att oj, det verkar som att det är ett upplopp på gång, så skickar de soldater som tillfångatar Paulus, och de tror först att han är en helt annan person, att han är en upprorsmakare. Men utifrån detta så ställs han sedan inför rätta, men ingen kan föra den typen av bevis att han ska dömas. Men som romersk medborgare så åberopar Paulus den rätten att få stå inför kejsaren. Och det är den resan som vi kliver in i Apostlagärningarna 27, när Paulus ska resa till Rom. Och den här segelturen blir inte riktigt som ledarskapet för det här skeppet hade tänkt sig. Utan man råkar ut för en kraftig storm. De varken ser solen eller månen på flera dygn. Och allt hopp verkar ute. Och vad gör man i en sån situation då, som verkar omöjlig, och när hoppet är ute? Ja, låt oss se vad Paulus gör. Och här vill jag uppmuntra dig att slå gärna upp din bibel, antingen du har den i pappersform eller digital form, så ska vi läsa några verser från Apostlagärningarna kapitel 27. Så Apostlagärningarna kapitel 27 och från vers 22. Där står det så här: ingen hade nu ätit på länge. Då steg Paulus fram mitt ibland dem och sa: ni män skulle ha lytt mitt råd att inte gå ut från Kreta. Då hade ni besparat er den skadan och förlusten. Här är ett viktigt ingångsvärde som Paulus ger. Han är ärlig och uppriktig. Han slätar inte över verkligheten, utan han säger precis som det är, trots att det är en obekväm sanning. Att leva av tro, det handlar inte om att förneka verkligheten. Utan det här är min första punkt. Hur ser det ut just nu? Hur ser det ut i ditt liv? Vikten av att erkänna den position där vi är. Vilket berg är det som reser sig upp i ditt liv? Vad är det för utmaning som ligger framför dig den här hösten? Våga erkänna och identifiera den utmaning, den situation som du står i just nu. Men frågan är också sen, ja, men vad händer sen då? Vad gör jag i den här situationen? Hur ska jag tackla den utmaning som ligger framför mig? Ja, låt oss se vad Paulus gjorde. Vi läser vidare här.
från vers 22. Då står det så här: men nu uppmanar jag er, fatta mod. Inte en enda av er ska mista livet. Bara fartyget ska gå under. För en ängel från den Gud som jag tillhör och tjänar stod nämligen hos mig i natt. Och han sa: var inte rädd, Paulus. Du ska stå inför kejsaren och alla som seglar med dig har Gud skänkt dig. Så fatta mod, ni män. Jag litar på att det blir som Gud har sagt mig. Hur kommer det sig att Paulus kunde vara så frimodig i den här situationen som var så svår? Han hade ju samma verklighet som alla andra på den båten. Jo, nyckeln var att han lyssnade till rätt röst. Och det är min nästa punkt. Och fråga till dig: vem lyssnar du på? När du hamnar i en svår situation, då kommer det visa sig vad som finns på insidan av dig. Och du kanske säger, ja, men alltid när jag hamnar i en svår situation så kommer det ur sura grejer från mig. Och då behöver du fråga dig själv, okej, men vad är det som jag fyller mig med? Vem är det jag lyssnar till? Är det bara serier och skvaller som får fylla mig? Eller vad är det som jag riktar min uppmärksamhet till? Ja, vem lyssnade Paulus till? Han lyssnade till Gud och vad han sa. Och vad sa Gud till honom? Han sa: var inte rädd. När vi möter på svåra situationer så är det precis här som djävulen vill slå in för dig och mig. Han vill slå in rädsla, så in tvivel. Det här kommer aldrig gå för dig. Den där utmaningen som du har framför dig, du kommer aldrig klara den. Men då är det så viktigt, vilken röst är det som vi lyssnar till? För det finns en annan verklighet som du och jag som troende är bärare av. På din insida så bor den helige ande. Den helige ande som är just trons ande. Som säger att det som är omöjligt för människor, det är möjligt för Gud. Samma ande som uppväckte Jesus från de döda bor på insidan av dig. Och där börjar det med att du lyssnar in hans röst. Att du lyssnar in Guds röst i ditt liv. Vad är det han säger till dig i just den utmaning som du står inför? Och den kan upplevas väldigt dramatiskt. Eller så är det mest som en lång, seg kola som liksom ligger framför dig den här hösten. Kanske så finns det något där i sinnet som påminner dig om att kommer du ihåg förra hösten, hur den var? Det kommer bli samma sak nu. Du kommer inte klara det där som utmanar dig. Eller det där du vill göra, det där nya steget du vill ta. Paulus, han fick ett ord att stå på. Att jag ska stå inför kejsaren. Du behöver ett ord att stå på. Ett ord som du kan gå till motangrepp mot. När fienden försöker få dig att bli modfälld och tappa modet. Så finns det ett ord som håller. Kanske är det så i ditt liv att det här med bibelläsningen kanske har blivit mest slentrian. Du kanske läser det av plikt. Eller du kanske har slutat att läsa Guds ord. Därför du tycker, men vad ger det mig egentligen? Men då tror jag att den helige ande vill uppliva ordet igen. För vad är det som gör skillnaden i din och min bibelläsning? Jo, det är ju när den helige ande får lysa på ordet. Då blir det här inte bara en bok i största allmänhet. Utan istället så är det. För det här är ande och liv. Och det är den helige ande som gör det här till liv för dig. Så att det finns ord för din dag som du kan ta emot varje dag. Så att det finns ord i ditt liv som du kan stå på i de svåra, tuffa utmaningar som du står för den här hösten. Det finns ett ord ifrån Gud som vill bära dig igenom vilken tuff utmaning du än står inför. Och kanske är det så att du behöver göra en rejäl renovering i ditt liv. Kanske är det så att det är läge för dig att gå ett år på bibelskola. Och vet du vad? Det är inte för sent än.
Vi har en bibelskola här som börjar den här kommande veckan. Så gå in på lobc.se så kan du läsa mer om den bibelskolan. Pröva den tanken. Kanske är det dags för dig att gå ett år på bibelskola det här året. Kanske är det så att du upplever att du har beroenden och destruktiva beteenden som du inte kommer loss ifrån. Där skulle jag bara uppmuntra dig. Ta hjälp. Ta hjälp på den plats du är. Och finns du här i Uppsalaområdet, kanske medlem i vår församling, så ta hjälp av själavården som vi har. Kan du bara mejla till själavard@livetsord.se så vill vi stå med. Vi är starkare när vi är tillsammans. Vi behöver varandra. Vi alla möter på saker i våra liv där vi behöver den hjälpen, den styrkan. Så ta hjälp, min vän. Och vem är det du lyssnar på? Vem är det du lyssnar på? Här vill jag också bara lyfta upp den här boken. Kan du höra honom? Som handlar om att urskilja Guds röst bland allt annat brus. Och här talar Rickard Hultmar om olika sätt att höra Guds röst. Det här är ett tips för dig. Att utifrån den här predikan, att gå lite djupare in i detta. Den finns naturligtvis på vårt förlag och du hittar det på vår hemsida. Så vad var nästa steg då för Paulus när han väl hade lyssnat in Guds röst? Jo, han väljer att lita på det ordet som Gud talat. Och här är min nästa fråga till dig. Vem litar du på? För tro, det stavas förtröstan. Eller som Olof Edsinger uttrycker det, tro stavas beroende. Här har du ett till tips att just fördjupa dig i detta ännu mycket mer vad tro handlar om. Olof talar om trons identitet, om trons tillgångar, om trons liv och trons kamp. Det här kan vara en bok för dig att ta till dig och läsa för att komma djupare i det här ämnet också. För förtröstan är att lita på att Gud är den han säger att han är i sitt ord. För att kunna lita på någon så behöver man lära känna den personen. Och ju närmare du kommer den personen så litar du också naturligt mer på den. Och jag kommer ihåg när jag var på en av mina första missionsresor, eller min första missionsresa till Indien. Vi åkte som ett ungdomsteam och vi gjorde väldigt många äventyrliga grejer emellan att vi berättade för indier om vår tro och välsignade och stärkte de troende. Så gjorde vi många äventyrliga grejer också. Och en av de sakerna vi gjorde, det var att vi hade forsränning. Första gången jag åkte forsränning. Och vi var uppe i Indien, i ett väldigt rikt land, variationsrikt land. Och det här var mer uppåt de norra delarna av Indien som är väldigt bergigt. Och där så hade vi forsränning. Det var väldigt, väldigt roligt. Och då hade vi en instruktör som styrde den där båten. Och sen så var vi ju fyra eller fem stycken som satt i båten och som på olika sätt fick hjälpas åt. Det var ju teamwork. För det här var inte bara en liten stilla enkel flod, utan vi kom till ganska ordentligt strömda partier. Där det var ganska mycket ström och gick ordentligt neråt. Och då var det så att vi som var där framme, när det blev så där strömt, så sa den här instruktören till oss: kneel down, alltså böj era knän. Och så fick man vara längst fram liksom i den där gummibåten och trycka ner så att inte fören skulle åka upp och att vi skulle kunna kapsejsa där. Och just det där, kneel down, då krävs det att man litar på varandra. Vi kände ett stort förtroende. Det märktes ganska snabbt att okej, det här var inte första gången att han åkte ner för den här floden. Utan han visste var de där stora eller vassa stenarna fanns och kunde skickligt manövrera. Men han var beroende av att vi hjälptes åt som team.
Och just det där kneel down. Vem är det du böjer dina knän för? Och här tänker jag på Sadrak, Mesak och Abednego. Du känner till den berättelsen i Gamla testamentet, i Daniels bok. Det var ju tre av Daniels vänner. De hade ju förts till den babyloniska fångenskapen. Och vid ett tillfälle så var de, så sa man till dem att ni ska böja knän, kneel down för den här stora statyn. Och alla andra gjorde det, men de sa, vi böjer bara knän för den som vi förtröstar på den som vi litar på, för den som är vår Herre och Gud. Och kungen blir rasande och möter dem. Men då svarar de i Daniels bok kapitel 3 och vers 16-18 så här. Då svarade Shadrak, Mesak och Abednego kungen, o Nebukadnessar, vi behöver inte svara dig på detta. Om det blir så är vår Gud som vi dyrkar mäktig att rädda oss ur den brinnande ugnen och ur din hand, o konung. Men om inte, så ska du veta, o konung, att vi ändå inte dyrkar dina gudar och att vi inte tillber guldstatyn som du har ställt upp. De var alltså, stod inför en situation att om de inte böjde knä för den här stora statyn så skulle de kastas in i den brinnande ugnen. Men de hade som förtröstan på Gud att Gud kommer att rädda oss. Och skulle det vara så att han ändå inte väljer det så kommer vi ändå inte böja oss för den där statyn. Varför kunde de ha sån förtröstan? Varför hade de sån tro? Jo, därför att de kände sin Gud. De visste att Gud är trofast. Det här talar verkligen om en stark förtröstan. En tillit till den Gud som de kände. Och det här talar också om en gudsfruktan. Och det handlar ju inte om att vara rädd för Gud. Utan i den nyare översättning så översätts det som vördnad. Vördnad att man faller ner och tillber. Lovar och prisar den som den tillbedjan är värd. Så att tillbe Gud, att falla ner inför honom, att böja sina knän. Och hur visar det sig i mitt liv om jag har gudsfruktan? Om jag vördar Gud? Ja, en viktig fråga är ju, vad är det som har högst prioritet i ditt liv? Vem är det som har sista ordet i när du kommer just i en svår situation, så som Paulus här kom i en svår situation? Kanske står du inför ett viktigt val den här hösten. Ett val som handlar om vilken moral du ska välja på ett visst område. Vem eller vad är det du då förtröstar på? Vem är det som du böjer dina knän för? Paulus, han kände sin Gud. Och han säger i vers 25 så här, som vi läste innan, att jag litar på Gud, att det blir som han har sagt mig. Och det är vad Gud uppmanar dig till den här hösten. Våga lita på att Gud är allt vad du behöver. Våga lita på att hans ord, det håller. För det kanske till och med är så att du väljer det och så blir omständigheterna ännu svårare. Så var det precis för Paulus här. Det blev inte lättare, men han valde ändå att hålla fast vid det Gud hade sagt. Hur ser vi det mer? Ja, det leder oss till det fjärde och sista. Att han börjar tala tro. Han talar i enlighet med vad Gud har sagt. Som vi såg här innan i vers 22. Men nu uppmanar jag er, fatta mod. Inte en enda av er ska mista livet. Bara fartyget ska gå under. Och sen upprepar han i vers 25. Så fatta mod, ni män. Varför då? Jo, jag litar på att det blir som Gud har sagt mig. Och här, det finns en sån enorm kraft i att tala ut det som Gud har sagt till dig.
Och det är min sista fråga till dig. Vad talar du? Vad talar du när du kommer i de här utmaningarna, i de här svåra situationerna? Jag är väldigt idrottsintresserad. Framförallt ishockey tycker jag är kul att följa. Och mitt favoritlag, det är Rögle som kommer från Ängelholmstrakterna. Jag är inte själv uppvuxen där, men min släkt kommer därifrån. Så jag har mina rötter där nere. Och Rögle, det är ett sånt lag som har varit mycket av det man kallar för ett lindansarlag. Alltså man har legat högt upp i den näst högsta serien och så har man gått upp i den högsta men inte riktigt lyckats etablera sig där. Och så tillbaka till den näst högsta och så vidare. Men sen för några år sedan, då hade man precis klivit upp i den högsta serien, så värvade man in två stycken tvillingar, Chris och Cam Abbott, som dels sportchef och ny tränare. Och det de etablerade på en gång, även om Rögle då var mer av ett bottenlag i den högsta serien, så direkt när de klev in så sa de, vi har bara ett mål. We are here to win the championship. Vi är här för att vinna mästerskapet. Och det är där de började tala ut. De började förändra organisationen för att just kunna vara det där mästarlaget. Och talade ut det väldigt konkret. Och vissa höjde ögonbrynen åt det där. Oj, det var väldigt vad de var kaxiga här. Men de hade bara den övertygelsen. Det är det här vi måste tala ut. Om det här är vårt mål, då måste vi också tala i enlighet med det. Och senaste säsongen som gick nu så gick Rögle för första gången vidare i slutspelet. De hade bara varit i kvartsfinal tidigare. Men nu gick de ända fram till final. Och vem vet, nu är det en ny säsong framför. Kanske står de med mästarbucklan där i vår. Men min poäng här, det är att de vågade börja tala ut. Något som kanske alla andra inte trodde var möjligt, det börjar de tala ut. Och hur mycket mer? Jag menar, hockey all ära, men jag menar när vi talar om Guds rike. Hur mycket mer ska vi inte då tala ut Guds sanningar? Vad är det han säger om dig? Vad är Guds sanning om dig? Våga börja tala ut det. Vad är det för ord som du har att stå på? Börja tala ut de orden. Hur gick det då för Paulus och alla andra 275 personer? För totalt var de 276 personer på det där skeppet. Ja, det blev som Gud hade sagt. De fick visserligen lida skeppsbrott, men alla klarade sig. Och när du väljer att tala tro, när du väljer att säga samma sak som Guds ord, som Bibeln, det är då någonting börjar förändras i din atmosfär runt omkring dig. Och det underbara är då att då leder det inte enbart till välsignelse för dig, utan för Paulus, när han vågade gå i tro, när han vågade tala ut det Gud hade sagt, så ledde det till räddning för alla de som var med honom på båten. Den här hösten så vill Gud att ditt liv också ska vara till välsignelse för andra människor. Och när du väljer att tala tro, då kommer det också leda till välsignelse för dem du har runt omkring dig. Så vi ska gå ner för avslutning nu. Och det är min fråga till dig. Hur ser ditt liv ut just nu? Vilka utmaningar ligger framför dig den här hösten? Det kan ju vara väldigt roliga utmaningar. Men ändå saker som ställer saker och ting på sin spets. Och där du inte klarar din egen kraft och styrka. Men där finns den helige ande. Han är din hjälpare. Jag tror att den helige ande har talat till dig under den här stunden som jag har predikat. Och jag tror att han vill tala till dig den här stunden också. Vilket beslut är det som du behöver ta? Kanske handlar det om detta att göra ett konkret beslut. Förändring, vad är det du fyller dig med? Kanske har det med detta med, vad är det som jag böjer mig för? Vem är det som du har satt din förtröstan till? Du kanske säger, men jag har ju Gud till min förtröstan. Men du kanske ändå upplever att det finns ett område som du inte har gett till Gud. Där du på nytt behöver överlåta det området till Gud.
Och vad är det som kommer ut ur din mun? Du kan ta ett beslut nu att den här hösten ska tala i enlighet med Guds sanningar. Om det finns något av ett sådant beslut som du vill ta just nu, så bara lägg din hand på ditt hjärta som ett tecken till Gud. Gud, du ser det beslut som jag tar just nu. Så ska vi be en bön. Herre, nu tackar dig för att du möter var och en. Var och en som ser detta just nu, Herre. Jag tackar för att du heligande är så närvarande. Du är där just nu, Herre. Och jag tackar för att du möter var och en i Jesu Kristi namn. Herre, du ser det beslut som de behöver fatta. Och det beslut som de fattar just nu, Herre. Jag tackar för att du välsignar det beslutet. Du hjälper dem att tala i enlighet med ditt ord. Herre, du hjälper mig att tala i enlighet med ditt ord, Herre. Jag tackar dig, Jesus, att du hjälper var och en att fylla sig med dina, med det du har, Herre. Jag ber om det i Jesu Kristi namn. Tack att vi får fylla oss med dina sanningar och att det får leda oss. Herre, hjälp oss att leva av tro, leva genom tro den här hösten. Herre, jag ber om det. Jag ber om det. Herre, jag tackar för att vi får anta utmaningar. Vi får anta det som ligger framför oss, Herre. Inte i egen kraft och styrka, utan i din kraft och din styrka. Herre, jag ber om det. Kom helige ande. Jag ber om din kraft, din nåd, Herre, för varje ny utmaning. Jag ber om det i Jesu Kristi namn. Och jag tackar dig för att tack vare att vi väljer att leva av tro, trons väg, Herre, så tackar jag för att det i sin tur kommer berika och välsigna så många människor runt omkring oss också. Tack att vi får vara en kanal för din kärlek och din tro, ditt liv i Jesu Kristi namn. Amen. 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 Så bestäm dig för att leva den här hösten, att leva av tro, genom tro. Och kom ihåg att tro stavas förtröstan, det stavas beroende. Det är inte egen kraft och styrka, men i hans kraft och styrka som du och jag kan leva av tro den här hösten. Och jag skulle vilja uppmuntra dig också så här i början av en ny termin att sätta av tid i bön. Här Församling Livets Ord så kommer vi ha 2 veckor av bön. Jag vill uppmuntra er att kom och vara med. Låt oss be tillsammans. Låt oss söka Guds ansikte. Och jag vill också tipsa dig att kanske också ta en tid av fasta. Att fasta från någonting. Det kan vara mat eller det kan vara någonting annat. Kanske just det där som du har lagt så mycket uppmärksamhet. Kanske för mycket uppmärksamhet på. Man kan lägga undan det för ett tid. Just för att kunna lyssna in hans röst. För att förbereda ditt hjärta. Och för att fylla ditt hjärta med Guds ord. För när Guds ord är fyllt i våra hjärtan. Det är därifrån tron vaknar, växer och ger liv till dig och mig. Så ta den här 2-veckorsperioden och bor du på annan ort, så bara välkommen att förena dig med oss de här 2 kommande veckorna i bön och i fasta att söka Guds ansikte. Där du är så vill jag nu avslutningsvis be ut Guds välsignelse över dig. Så där du är, bara öppna ditt hjärta. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.